Så nu sitter jag här tillsammans med Paul Dobrin, som är en av grundarna till Care Meditation, som är en meditationslärarutbildning och en changemaker-utbildning, hur man också ska kunna ta meditationen ut i livet. Det är i alla fall min tolkning av det hela. Vi får se om det stämmer. Och vi befinner oss också mitt uppe i Yoga Games i Göteborg. Så varmt välkommen hit, säger jag till min podcast. Tusen tack. Fint att få vara här. Och fint att vi kunde kombinera det med Yoga Games. Precis. Så vem är Paul då? Pang på. Vem är Paul? Ja. Men jag egentligen. Det var en mycket djupare fråga än så kan vi inte komma fram Vi till. kanske ska, vi kanske, nej precis. Men vi kanske ska säga någonting först om själva utbildningen och så. Alltså, det är ju någonstans lite kanske där som varför vi sitter här. Den här utbildningen, Care Meditation Teacher and Changemaker Training kallar vi den. Den är kopplad till ett forskningsprojekt som vi håller på med. Det är ett forskningsprojekt som har stöd från Formas, ett av de statliga organen för att dela ut forskningspengar. Och det är fantastiskt roligt att vi får göra det för ja, att undersöka vinsten eller vikten av kontemplativ träning för omställning. Om vi nu ska lyckas vända den här skivan och uppnå klimatmål och globala mål och så, då är frågan hur behöver vi människor förändras för att kunna åstadkomma den yttre förändringen? Det har vi fått medel för att undersöka. Det är en ynnest och det är ganska coolt att staten är med på det också. Ja, det är ju en fin bekräftelse, tänker jag, på att det här är viktigt, att man vill stödja. Att någon form av skifte har skett. Att vi börjar inse nu att okej, det kanske är vi som är problemet. Det kanske är det som händer i oss som är orsaken. Det finns en man som har uttryckt det där på ett vackert sätt. Men jag kommer inte ihåg hans namn just nu, men essensen är att vi pratar om temperaturer, vi pratar om utsläppning, vi pratar om utsläpp, olika ämnen etc. Men den riktiga roten till problemet identifierade han som girighet. Självcentrering eller egoism kanske vi kan säga. Och apati. Där har vi ju liksom essensen i vad vi behöver göra med oss själva. Vi behöver utmana egot. Vi behöver utmana egenintresset. Den starka investering vi har i det separata jaget. Men framförallt så behöver vi titta på den här tendensen hos oss själva att på engelska numb out, att döva, att stänga av, att koppla ifrån, att distrahera oss själva. Från. Från verkligheten, från det som är, från smärtan, från allvaret i situationen, alla de jobbiga känslor och tankar som hänger ihop med hur ska det gå för världen? Framförallt om vi tittar på den yngre generationen idag, där vi ser den psykiska ohälsan. Katastrofalt. De människorna som vi lämnar över den här planeten till. Hopp. Förtvivlan. Hur kan vi relatera till den här förtvivlan? Kan vi våga stå kvar i den? Snarare än binge-kolla på Netflix eller min favoritflykt, söka sig till kylskåpet. Den tror jag det är många som har. Nej, men det är ju någonstans resan att kunna vara liksom med nuet och alla känslor, att välkomna dem, liksom, att inte fly dem. Att våga stå kvar i det. Och det är också roten till att kunna hantera de problem vi har.
om man är på en ganska grundläggande nivå, så när vi befinner oss i kamp- och flyktreaktionen, då har vi inte tillgång till vår fulla mentala kapacitet. Så förmågan att kunna reglera vårt inre tillstånd, att ifrågasätta en del av de där tankarna, att skapa en positiv livssyn trots situationen. Mm. Du, vi har ju en del utmanande, lite extra utmanande år bakom oss, och vi är ju fortfarande i liksom ett skifte där vi, även vi i Sverige, blev lite omskakade. Mm. Mer än tidigare, så att jag tror att det är närmare för människor nu än vad det har någonsin har varit. Definitivt. Mm. Och jag tror att det kommer mer. Mm. Det är ingen tvekan. Vi vet att vårt ekonomiska system är på bristgränsen. Det är inte hållbart. Vi vet att miljöproblemen kommer öka i takt med att temperaturen stiger. Så kommer vi få se mer katastrofer. Vi kommer få se miljöflyktingar. Mm. Kommer att bli ett stort problem som värld i helhet eller som planet i helhet. Mm. Hur hanterar vi det? Mm. När skördar slås ut, områden hamnar under vatten. Mm. Kan vi approacha de frågorna från solidaritet? Eller blir det var och en för sig själv? Mm. Allt det där har ju med våra inre aspekter att göra. Mm. Kan vi kultivera medkänsla? Mm. Precis, då tänker jag på ja, men ditt bidrag också här till ja, dels den här utbildningen, men också hur du också sprider. Jag tänker här på Yoga Games att du delar med dig av din resa och din kunskap. Mm. Jag har fått mycket chanser att träna på det här med att stå i hög stress och lidande. Och det kommer onekligen många vinster av det, och det är saker som jag brinner för att dela med mig av. Både de misstag och felsvängningar som har skett på den andliga vägen, och erfarenheten av att förhålla sig till en inre värld i kaos. Mm. Var det så det började, Paul? Kan man säga så, eller hur? Det började, hela den andliga resan började tidigt i takt med att jag kom i kontakt med min mors psykologiböcker. Mm. Så dök det upp en fråga, men det här är ju bara, ska man prata och läsa? Är det nyckeln till att växa? Finns det inget man kan göra? Mm. Och där dök intresset för och nyfikenheten på buddhismen som psykologi upp då. Så tack Anna Bornstein för den bok som öppnade den vägen. Buddhismen som psykologi. Mm. Och är det en bok som du fortfarande rekommenderar att läsa? Eller? Jag har inte läst den sedan dess, men nej, det tror jag säkert. Ja. För mig så var det en brygga mellan den västerländska psykologin och österlandets visdomstraditioner. Mm. Mm. Och det där har spunnit vidare på, för så småningom när jag gjorde min första lärarutbildning så var det en utbildning som föddes ur Mind and Life Institute, som är Dalai Lamas mötesplats kan man väl säga för tibetansk buddhism och västerländsk vetenskap. Och år 2000 så hade de en konferens på tema destruktiva känsloupplevelser. Destructive emotions. Och ur den konferensen så skapades den här utbildningen som jag hade som min första hållpunkt. Mm-hmm. Det var den västerländska kunskapen om känslor kombinerat med hela det kontemplativa, den kontemplativa approachen runt tibetansk buddhism. Vill du säga, ja, det låter väldigt fint. Jag gillar också kombinationen av det österländska och det västerländska. Det är fint när de får mötas, för det känns som att de väger upp varandra. Men på vilket sätt berörde det dig, eller vad var det som gjorde att du tog sen steget vidare och ville dela med dig av det som du hade funnit kopplat till det österländska och västerländska då? Jag hittade den här lärarutbildningen efter jag hade praktiserat i 20 år kanske. Främst inom Vipassana-traditionen. Mm. Och sen efter att jag gick utbildningen så praktiserade jag det innehållet i några år.
innan jag gav mig på att lära ut för första gången. Men där fick jag ett helt system. Där fick jag ett system skulle man kunna säga för att utveckla på flera olika områden. Det är en av de vackra delarna med buddhismen, att du har på ena sidan approachen som kommer ifrån, jag kan kalla det för hjärtats förmågor. Tekniker som syftar till att hjälpa oss att kultivera positiva känslomässiga tillstånd. Kärleksfull vänlighet, medkänsla, sympatisk glädje som är ett riktigt S i kortärmen i de här tiderna. Och jämnmodet, equanimity. Då har du en approach och sen så har du hela approachen som handlar om fokus. Utvecklandet av en förmågan att rikta sin uppmärksamhet mot det man väljer. Hålla kvar den där. Och att förfina förmågan och uppfatta allt mer subtila delar av vår erfarenhet skulle man kunna säga. När du säger förmågan att fokusera så tänker jag genast på det som har hänt med oss sista åren med sociala medier och så. Att jag tror många av oss upplever liksom en större svårighet i att kunna koncentrera sig. Ja, förmågan till fokuserad uppmärksamhet är onekligen under attack. Ja, så kan man uttrycka det. Ja. Och det pågår ett krig om vår uppmärksamhet skulle man kunna säga. Det visar sig ju hela hetsen av jakt på likes. Vi strävar efter varandras uppmärksamhet. Många budskap. Dopaminkickarna. Som blir effekten av det. Det är en speciell värld vi lever i. Så förmågan eller träningen i fokuserad uppmärksamhet har nog aldrig varit viktigare, tror jag. Nej. Men från de här böckerna då i bokhyllan. Och buddhismen och det har betytt för dig, så har du också varit ute på olika, inte bara inre resor utan också yttre resor. Jag har varit kors och tvärs över världen på olika sätt. Och meditationslärarutbildningen var ett första steg där, för när skedde det? Kan det ha varit 15 år sedan kanske? Något sånt. Inte ännu mer. Så jag har även utbildat mig inom yoga och olika västerländska approacher. Rishikesh var fint. Få besöka de här magiska platserna där. Visdomstraditionerna är väldigt levande. Det är en ynnest. Hur menar du med yttre resa också annars? Tänker du fysiska platser tänker jag som du har varit och besökt, för jag tänker att det också kan hjälpa oss ibland att integrera eller att insupa en annan kultur eller andra frekvenser typ, än att läsa sig till att vara i atmosfären. För mig så har resandet haft den fina funktionen att man får nyskapa sig själv. Varje gång om man reser ensam och man kommer till en ny plats så är man som ett tomt blad igen. Varje relation börjar bygga en ny identitet, en ny roll på platsen man är. Och det är ganska lärorikt att göra den resan. Och se mönstren över tid också. Ja. Vem blir jag på olika platser? Ja, för det är också att lämna sitt ursprung gör ju också att man kanske kan få syn mer på vilka conditionings vi kommer ur. Man lämnar sin familj eller sin stad eller sitt land. Olika sammanhang. Så tycker jag för egen del att det har hjälpt mig att få syn på nya saker. Vad som är jag och vad som är präglingar. Liksom, eller? Visst är det så. Jag minns jag bodde i Aten under en period. Det var första gången jag verkligen kunde ta ett kliv ur mina roller och min relation till mina föräldrar och kunna se dem som människor som föräldrarollen. Det var stort. Man kunde liksom titta på dem och deras mönster och deras kvaliteter och tillkortakommanden. Lite mer objektivt, frigjort från rollen av att vara son.
Det var vackert, det fördjupade kontakten med dem. På vilket sätt har det påverkat dig? Framförallt relationsmässigt så har det väl påverkat mig att jag ser dem som människor idag, som är rollen de har spelat. Det är jättefint, och det i sin tur ger ju en möjlighet att, titta på vad har man fått med sig från det. Vilken betingning eller hur har man präglats av det. Jättefint. Jag tänker på den vediska och tantriska vägen då. Om vi ska kika in lite där. Ska nosa på det, ja. Så som vi lär ut det inom Care Meditation så använder vi istället formuleringarna den inåtriktade vägen. Just det. Och den utåtriktade vägen. Mm. Och väldigt förenklat så skulle man väl kunna säga att den inåtriktade vägen, den har förfinats och skärpts starkt inom de vediska traditionerna. Medan den utåtriktade vägen, där har de tantriska traditionerna gjort större avtryck. Det är givetvis inte antingen eller, men om man ska göra någon form av generalisering så är det väl en ganska bra. Och vad menar jag med den inåtriktade och den utåtriktade vägen då? Jo, den inåtriktade vägen, det handlar ju om vårt undersökande av det vi kallar för jag. Vem eller vad är jag egentligen? Yeah. Och framförallt då genom kanske neti-neti, teknik inom de vediska traditionerna. Vill du säga någonting kort om det då? Neti-neti, det skulle man kanske kunna översätta med inte det där och inte det här. Och grundvalen eller utgångspunkten för den tekniken är att vad helst jag kan observera kan inte vara jag. Jag är det som observerar eller uppfattar eller är medvetet. Och på så sätt så kan vi skala av lager efter lager av det som inte är jag. Exempel på lager där är ju identiteter, roller, värderingar, perspektiv, en lite intimare nivå, förnimmelserna, kroppen, tankarna, känslorna. Vad är det som uppfattar allt det här? På så sätt så letar vi oss successivt längre och längre bak eller tidigare i vår upplevelse. In i nuet, in i självet. Och när den resan har fullbordats eller när vi åtminstone har fått en smak av det, då kan vi sedan börja vända uppmärksamheten utåt istället. Som insikten vi kan nå på den inåtriktade vägen är att jag är inte ting. Jag är ingenting. Utan jag är medvetenheten, kanske vi skulle kunna uttrycka det. Så kanske en andra insikt är att den här medvetenheten som jag är, vad slutar den? Om vi börjar undersöka, okej, det här fältet, den här öppenhet jag kommer i kontakt med, vad finns dess gräns? Och då inser vi att vi kan inte hitta någon tydlig gräns där. Det finns inget ände på det. Vi kan inte säga, här tar det slut. Då inser vi att medvetenheten som jag är oändlig. Och sen när vi kommer in på den utåtriktade vägen då, så börjar vi undersöka de här olika sakerna som vi har konstaterat att det inte är jag. Då vänder vi uppmärksamheten tillbaka och tittar på dem igen. Och vad består de av? Vad är deras uppenbara verklighet och vad är deras ultimata eller yttersta verklighet? Var det där den tantriska vägen kom in för dig när du liksom tycker att du hade hittat hem i stillheten eller vad man ska säga? Ja, det, inom buddhismen så är det så. Det lärs ut. Där har man väl kanske
flera nivåer, men man har å ena sidan det som vi kallar för de förberedande praktikerna. Det handlar om att kultivera hjärtats förmågor, kultivera positiva inre tillstånd, komma i kontakt med kärleksfullheten och framförallt fokuset. Att skärpa förmågan att kunna uppfatta allt subtilare nivåer av vår upplevelse. Tills dess att vi så småningom kommer i kontakt med tomheten eller emptiness. Och utifrån det perspektivet då börjar den tantriska resan. Vi kan börja jobba med och undersöka och dissekera verkligheten skulle man kunna säga. Tantra är ju spännande för att det finns så många approacher, så många ingångar. Att det har utvecklats parallellt på många geografiska platser. Var och en har sin flavor, var och en har sin skola, var och en har sitt fokus i det. Som det lär sig ut i buddhismen så använder man sig ofta av någon form av gudom. Kan du säga om jag hörde inte vad du sa? Någon form av gudom. Gudom, ja. Ja. Vare sig det är medkänslans gudom eller där man sätter sig i dess position. Så att du blir den här gudomen med dess kvaliteter. Som ett sätt att transformera ditt inre kan man säga. Och sen finns det ytterligare en djupare nivå där man verkligen dissekerar och utforskar beståndsdelarna i det som är. Jag tycker Christina, utforska det låter härligare. Dissekera låter lite mer hårt, men mitt mind kan gå igång på det, dissekera, men utforskande, så det ordet tycker jag är ett väldigt vackert ord. För det är så snällt liksom. Och det som vaknar med någon nyfikenhet, de här nyfikna glasögonen. Ja. Kan vi göra olika experiment för att undersöka liksom, sakernas natur. Och där är ju allt det som har med relationer i tantran att göra väldigt kraftfullt. Och jag tycker överlag att vi lever i extremt spännande tider. Där så mycket av olika visdomstraditioner är tillgängligt för oss. Hade vi levt för 100 år sedan så hade vi hade kommit i kontakt med kanske hade varit kristna. Den kristna religionen. Och hade vi haft tur så hade vi kanske kommit i kontakt med kristen mysticism. För att få tillgång till de djupare lärorna. Idag har vi tillgång till vad helst vi vill genom internet. Och vi kan jämföra olika visdomstraditioner. Vi kan titta på en Kashmir-tantra. Vi kan titta på den buddhistiska Dzogchen, Vajrayana. Vi kan titta på många olika skolor. Och se, okej, vad är de gemensamma nämnarna i det här? Och vad finns det för olika vägar till att uppnå samma mål? Och det är väl en av de sakerna som vi försöker ta fasta på i lärarutbildningen. Att hitta de här parallellerna i olika visdomstraditioner. För tiden där vi slåss mellan det här är den bästa approachen, det här är min approach, det här är min religion, min skola. Det är inte med sånt trams nu. Nu får vi liksom komma samman här. Inse att vi är andliga varelser och det finns många vägar och det finns många tekniker. För jag förstår så praktiserar du också, tänker den vedanta eller den vediska vägen är ju också, i alla fall för mig, non-duality. Alltså att vi, och det, då utgår man ju från icke-separation och att vi alla är samma. Och det jag möter i dig är också jag. Ja, men precis. Och sen flytta ut det i ett större världsligt perspektiv eller vad man då ska säga. Precis så. Och tittar vi på alla existerande större visdomstraditioner eller religioner så är ju det den högsta graden av lära inom vilken av dem vi än väljer. Icke-dualismen eller någon den duality. Den direkta vägen kallas den för också. Ja. Eller hur? Ja. Det är också så vi presenterar det i lärarprogram. Den progressiva vägen kontra den direkta vägen.
Ja, det som skiljer dem åt är ju vem tar vi oss själva för att vara. Mm. På den progressiva vägen så är vi fortfarande identifierade med det separata jaget. Den psykologiskt konstruerade identiteten. Mm. Om man vill förenkla det lite, tänker så, då är det mycket så här vi och dem-tänk, eller hur? Absolut, subjekt, objekt, ja, den tudelningen Mm. överlag. Det var också lite mer rädda. Liksom. Det skapas ju också när våra nervsystem blir oroliga och rädda. Mm. Så kommer ju direkt den här splitten. Liksom. Till Ja. exempel om man är på, ja men nu när vi på yoga games eller man är i större sammanhang så hamnar vi ju ofta i lite på savannen och är lite på våran vakt. Mm. Tills liksom vi ser att det är inga faror här. Det verkar ju leva kvar i oss, Paul. I allra högsta grad. Men och sen det vackra med den andliga praktiken mm. där är väl att när det här inträffar har vi arbetat en bit på vägen så har vi då möjligheten att välja perspektiv i den situationen när nervsystemet kickar igång där och någon form av rädsla och, reaktion uppstår tillsammans med någon form av tanke om ens eget värde eller ens eget relation till andra. Beroende på vad vi har med oss. Ja, precis. Då i det ögonblicket så kan vi antingen vara den känslan, identifierade med den och med de tankarna. Eller om vi kommer på oss själva så kan vi välja att ta perspektivet av medvetenheten och notera att det här nu händer en reaktion inom mig. Och är vi då grundade i tomhet eller i öppenhet eller hur vi nu vill formulera det, helhet, då kan det vara en reaktion som får spela ut sig inom oss utan att vi hakar på, utan att vi spänner oss emot eller utan att vi sugs in i en identifiering av att vara rädda. Mm. Så är det snarare ett fenomen som uppstår i vår rimlighet. Mm. Kanske man kan säga. Mm. Det är väl det där som är det vackra med den andliga praktiken. Och det kanske också är därför de här grundläggande grundträningen är viktig också. För vad vi gör när vi utvecklar fokuserad uppmärksamhet genom att om och om igen hämta tillbaka en vandrande uppmärksamhet. Är det här du ska fokusera på andetaget eller du ska fokusera på mantrat eller vad det nu är vi använder som meditationsobjekt. Den här processen av att om och om hämta igen uppmärksamheten. Mm. Det skapar ju nervbanor i hjärnan som gör att automatiskt när vi sedan befinner oss på den här situationen där rädslan kickar in eller vad det nu är, så har vi en vana av att hämta hem uppmärksamheten, så är det som gör att vi kommer på oss själva och får möjligheten att välja i det ögonblicket. Vill jag vara den här rädslan eller kan jag öppna upp, tillåta den att ske och vila i som det öppna utrymmet istället. Det blir inte lika jobbigt. Nej. Jag vet inte vad din bild är där, Paul, men jag tänker så här, när vi stannar i en känsla så släpper den ju så småningom och så blir det någonting annat som öppnar sig bakom. Eller hur man nu ska säga. Om man ska relatera det här till den vediska och den tantriska vägen, eller förenklingen av dem, för att vara noga med att understryka, så har vi två olika möjligheter när den här känslan uppstår där. Å ena sidan så kan vi ta den vedantiska approachen som är, vem är det som upplever det här? Mm. Vi noterar att okej, nu är det ett påslag som pågår i mig och vi märker hur vi kanske spänner oss emot det. Kommer vi på oss själva, vänta lite, vem är det som upplever det här? Och då skapar vi en tudelning där mellan upplevelsen eller energin i känslan å ena sidan och det som observerar den å andra sidan. Och då finner vi en plats varifrån det är okej. Medan den utåtriktade vägen, då tar vi en annan approach. När den här händer, kan vi då fortfarande connecta med självet, öppenheten, medvetenheten, om vi vill formulera det så. Så kan vi i kontakt med det som genomsyrar allting, så kan vi istället föra känslan
närmare. Mm. Närmare, närmare, närmare. Så att tills dess att vi blir ett med den. Mm. Men ändå vara i kontakt med det som genomsyrar den. Mm. Eller vårt själv, om vi vill formulera det så. Det är två olika approacher man kan applicera där. Mm. Och när vi närmar oss känslorna istället, då är vi inne på någon form av transmutering, att vi kan liksom jobba med att omvandla, omfamna, förändra dem. Mm. Det är fint att ha koll på skillnaden däremellan. Ja, verkligen. Mm. Och kanske är det som så att den tantriska eller den utåtriktade approachen på något sätt kräver att vi har kommit i kontakt med den inåtriktade vägen först. Mm. För att kunna träda in i hjärtat. Mm. Och uppleva öppenheten. Då kan vi istället börja undersöka. Okej, den här känslan, vad består den av? Och det är vibrationer, det är hetta, det är olika förnimmelser. Men i vilket medium utspelar det sig? Mm. Kan jag känna den fina tomhet som genomsyrar det? Mm. Där kommer den transformativa kvaliteten eller kraften, tänker jag. Det är så vi försöker presentera det eller guida deltagarna in i. Det här gör vi i forskningsprojektet också. Yeah. Lite kort om det kanske. Mm. Så forskningsprojektet består av två huvudsakliga delar. Mm. Och det ena är den upplevelse eller den praktiken som man gör under 10 veckor. Mm. Vi startar med en 5 dagars retreat och vi avslutar med 3 dagars retreat. För att verkligen kunna gå djupt. Och 3 av de här dagarna är tysta. Och sen så öppnar vi upp och så har vi lite kontaktövningar och lite inquiries och så. Och deltagarna under den här resan för någon form av journal då. Över sina upplevelser. Både på retreaten och när de praktiserar hemma med olika ljudfiler och någon form av e-learning-innehåll. Mm. Och det är jättefint och människor lyckas verkligen gå extremt djupt under de här dagarna. Det andra benet är minst lika viktigt och vi formulerar det som storyn om att vara människa i världen idag. Mm. Den världsbild som vi presenteras. Vi har alla från det vi var små blivit betingade in i en uppfattning av världen. Mm. Av våra föräldrar. Som sig bör. Men den betingningen är ett budskap av separation. Du är den här kroppen, du är det här sinnet. Och det medför en världsbild som vi skulle kunna kalla för materialistisk. Det vill säga idén om att det finns en konstant fysisk verklighet där ute, oberoende av oss. Mm. Och att den här fysiska världen, att den är konstant, att den är påtaglig. Och det i sin tur vilar på tanken eller idén om att medvetandet är en produkt av hjärnan. Vi tänker att i den här konstanta fysiska världen där ute föds en liten bebis i en fysisk kropp. Mm. I den här fysiska kroppen så finns en fysisk hjärna. Och mirakulöst så ger den här fysiska köttklumpen upphov till någonting icke-fysiskt. Medvetandet. Det är liksom grunden för vår syn på världen. Mm. Men den världsbilden räcker liksom inte riktigt till längre. För vi vet idag att det finns massa saker som inte ryms inom den. Mm. Till exempel alla sorters psykiska förmågor, alla sorters krafter av olika slag, mediumskap, utanför kroppen upplevelser. Det finns miljontals registrerade case av människor som haft nära döden upplevelser som inte passar in i den beskrivningen. Och dessutom så vet vi från fysiken idag att tittar vi tillräckligt nära så finns det ingen soliditet där. De minsta partiklarna är någonting som rör sig snabbt. Så i slutändan så är allting vibrationer. Finns ingen substans. Och det är den resan som vi gör
i praktiken genom meditationen, så kommer vi i kontakt med sådana upplevelser. Där kommer vi in på det, jag vill bara knyta an, du kan hålla kvar där, men jag tänker på det när vi pratar om non-duality eller så, när vi bryter ner allting i små, små, små partiklar, så är vi ju alla samma, och att egentligen allting består av materia eller energi. Jag ville bara flicka in det, jag vet inte varför. Men ja, men precis. Och det är insikten som vi både kan göra i praktik, men som vi också har gjort genom fysiken nu, kvantfysiken. Och det här är ju, resultat som vi har vetat om i 30-40 år. Mm. Men världsbilden, den materialistiska världsbilden, den klamrar sig fortfarande fast. Mm. Så vi behöver en ny berättelse om vad vi är. Mm. Om vad verkligheten är. Men jag gillar buddhisternas approach, det där man pratar om en uppenbarliga verkligheten, så som saker framstår och verkar vara, och den ultimata verkligheten, hur de egentligen är. Mm. Och någonstans däremellan, så får vi, i takt med att vi fördjupar vår praktik, så inser vi också att vi kan titta på världen från olika perspektiv. Och där blir det ju verkligen, jag tänker på det när du säger det nu, ja, men den verkligt verkliga världen enligt buddhismen blir ju någonstans lite motsatsen då i vårat mer västerländska, eller men liksom mer materialistiska samhället. Det blir ju som, där har vi lite grann vänt på det. Mm. Och att vår verklighet är det vi ser. Liksom. Ja, och det är inte bara i den buddhistiska, alltså tittar man på de flesta traditioner så har de någon form av grunduppfattning om icke-dualitet. Mm. Man pratar om the great spirit i ursprungstraditionerna, som är helheten, konceptet Gud, paramatman. Alltså, vi har det i alla olika approacher. Mm. Och det är väl dags att vi som mänsklighet gemensamt undersöker djupare sanningen i de där sakerna. Mm. Och det kan vi bara göra inom ramen för vår egen praktik och vår egen upplevelse. Mm. Det är det som är fantastiskt med samtiden. Mm. Att vi har alla dessa approacher tillgängliga. Och dessutom så har vi ett stort antal levande buddhas. Mm. Levande mästare och mästarinnor. Mm. Som har förstått grejen. Och som hjälper oss att peka på den yttersta sanningen med ett modernt språk. Mm. Genom att referera till många olika traditioner. Mm. Att vi kan överkomma den här bryggan eller idén om att en skola har ensam rätt på sanningen på något sätt. Mm. Det är någonting som är tillgängligt för oss alla, bara vi tittar tillräckligt djupt. Mm. Men där är det ju som du säger, att vi lever ju i en fantastisk tid där vi verkligen har tillgång till allting, och särskilt kanske då vi som bor här där vi liksom, det inte heller finns förbud. Jag menar, i många andra kulturer så kan det också finnas förbud mot vissa traditioner och så vidare, att det fortfarande finns en stark kontroll, men här är ju allting verkligen tillgängligt för oss, och det är bara öppet att få dyka in och undersöka. Absolut, tendenserna till tribalism, om vi vill kalla det så, vi och de tänket finns ju i allra högsta grad fortfarande. Ja, det finns ju lite på cellnivå liksom. Fundamentalister inom alla olika inriktningar kämpar ju för att hålla sin sanning högre än alla andra. Men ja, jag tror att vi håller på att vakna upp tillsammans. Mm. Fint. Jag tänker, vi båda tycker också att det är lite så spännande med ritualer och det här att mer dyka in i det okända. Om vi ska knacka lite på någon sån dörr, vad har det betytt för dig? För det är vi ju lite avsaknade av ändå lite här i, till exempel i Sverige. Mm. Fast vi har lånat in, eller lånar in. Ja, alltså, förmågor och egenskaper har vi alla. Mm. Vi har inte alla kommit i kontakt med dem och utvecklat dem kanske. Men det är en känd uppfattning, till exempel inom buddhismen, att när du
uppnår de högre graderna av förfining av din uppmärksamhet och din närvaro. Så småningom så öppnar det upp sig för olika sorters förmågor. Mm. Det kan vara allt ifrån att läka andra till att se saker tydligt. En del kan se energi, en del kan se auror och kroppar. Och allt ifrån distanskommunikation till distansseende. Det finns ju en oändlig mängd färdigheter och förmågor som människor har uppvisat. Mm. Och en spännande effekt av samtiden är ju att här i Sverige så har vi ju stort influx idag av de shamanska traditionerna från Amazonas. Och kanske även någon form av återuppväckande av vårt egna samiska kulturarv och att det där finns i på den djupare nivån. Jag tänker att skärningspunkten mellan tantra och de magiska världarna, det är där det kommer samman på något sätt. Mm. Ju djupare vi sjunker in i medvetenhet om medvetenhet och ju vanare vi blir att vila där, så småningom så kommer den här världen online. Mm. Det är hoppfullt. Mm. Jag tycker jag ser det på retreats och jag ser det på så många människor i min omgivning. Det dyker upp än den ena förmågan och än den andra. Det verkar som om de på något vackert sätt passar in i en mosaik. Mm. Det är lite som planeten och medvetandet gör sig redo för någonting. Där vi alla kan spela någon liten roll i det här. Mm. Med de gåvor och egenskaper som vi har möjligheten att utveckla hos oss själva. Ja, men det är en fin bild du ger nu. Och det vi talade om tidigare också, att det går undan nu. Liksom, att det går snabbt för människor, den här utvecklingen. Det är liksom någonting som har snabbats upp, känns det som, rejält. Verkligen. Och jag brukar använda beskrivningen av att slöjan har blivit tunnare. Mm. Och det är någonting som genomsyrar hur jag har lärt ut meditation själv också. Mm. Och det kan man koppla till de här buddhistiska utvecklingsstadierna. Tidigare så kanske jag var mer fokuserad på fokus genom andningen och när man observerar beröringen av andetaget när det går ut genom och in genom näsan till exempel. Mm. Men idag så i takt med att slöjan har blivit tunnare och tunnare så är det fler och fler människor som bara man pekar ut medvetenheten så finns den direkta upplevelsen där. Och det var någonting som man tidigare behövde praktisera under en längre tid för att ens få ta del av de pekningarna eller ta del av den informationen. Någonting som har skyddats i våra olika traditioner. Men idag så är den där kunskapen vitt tillgänglig och mycket tack vare tantrans framväxt, tänker jag. Och om vi tittar på våra samtida mästare så har vi ju många som pekar direkt på det där. Mm. Fantastiskt fint. Mm. Att även någon som inte har praktiserat meditation tidigare i sitt liv kan hoppa på en meditationsretreat och efter 2 dagar, så 3 dagar så uff, ser man där. Mm. Ser de där. Mm. Det är hoppfullt och vackert och superfint. Men trots det så skulle jag nog vilja ändå betona vikten av den här lite mer formella, traditionella träningen av att upprätta en stabil och fokuserad uppmärksamhet. Ja, men dela gärna det. Och sen också det här med den direkta överföringen. Ja. Hur tänker du med direkta överföringen? Ja, men jag tänker med transmission eller liksom från lärare till elev. Den mer kanske energimässigt eller hur man ska förklara det. Inom de buddhistiska skolorna så är det en central del i när tantra introduceras. Och ofta är det så att du inte får ta del av en sån initiering eller transmission om du inte har en tillräcklig grund i å ena sidan hjärtats förmågor, loving kindness, compassion, sympati. Sympatisk glädje och jämnmod. Mm. De olika graderna av fokus.
men även de fyra tillämpningarna av mindfulness, så som det lär sig ut. Mindfulness om kroppen, mindfulness om känslor, mindfulness om sinnet, mindfulness om fenomen. Hur de här som är successiva sätt att observera lager för lager av vår upplevelse, skulle man kunna säga. Mm. Som alla så småningom för oss till förmågan att uppfatta och vila som medvetenheten. Mm. Och där börjar inom det buddhistiska den tantriska resan då. Utforskandet och ja, utforskandet istället för dissekerandet då, ja. Av medvetenheten eller grunden, den allgenomsyrande grunden. Och då kommer det en gäng olika tekniker för att förstå och genomskåda byggstenarna med vilken det separata jaget skapas. Ja, men det är fint att du säger det, för jag kommer ju själv ur egentligen Satyananda-traditionen, men jag började egentligen med Shivananda som var tidigare. Och där får man ju egentligen alla de här delarna som alla som har praktiserat yoga meditation med mig har egentligen fått lite grann av det här. För där är ju ja, men asanas med kroppen, att man jobbar mycket med olika andningstekniker och också få tillgång och förstå den här djupa, djupa avslappningen. Och sen så småningom liksom slutsteget i varje klass är meditation. Men att man liksom behöver kratta lite i manegen för att överhuvudtaget kunna komma åt det här tillståndet. Jag tänker det är lite någonting det som du säger. Så jag tror att jag hade möjlighet att få det på något sätt. Mm. Utan att jag visste om egentligen vad jag fick. Men att det, ja, det är någonting viktigt med det. Och att också utveckla hjärtats kvalitet. För att också, framförallt för att kanske kunna hålla sig själv. Jag tänker när man öppnar för det tantriska och den kraften och energin som det ändå är, så kommer ju allting, känslor, väldigt nära. Mm. Eller präglingar, eller rädslor, eller... Mm. Och... Det har varit ett sidospår här nu, men jag tänker att det ändå är viktigt, och det var det du sa, men jag ville bara fläta in min egen bild av det på något sätt. Mm. Jättefint. För att bygga på det så... vår första upplevelse av när vi kommer i kontakt med medvetenheten, nu pratar vi inte om medvetenheten som ett objekt utan upplevelsen självet, den här öppna, allgenomsyrande utrymmet och ljuset i centrum av vår varelse, när vi den första tiden när vi kommer i kontakt med det, så för många människor så är kännetecknarna av det tystnad, stillhet, kanske någon form av frid. Mm. Men i takt med att vi fördjupas identifieringen med och upplevelsen av, ju mer vi vilar som medvetenheten, desto mer förlorar den sina pålagda begränsningar, skulle vi kunna säga. Den öppnar upp sig mer och mer. Och så småningom så kommer de kvaliteterna som har med det kärleksfulla och glädje blir tydligare. Men för många så är det en sån kurva. Först nöjer man sig med fridfullheten, stillheten och lugnet eller öppenheten. Och så småningom kommer de andra kvaliteterna starkare. Mm. En sorts glädje som springer inifrån, som inte är beroende av yttre stimuli. Ja, precis. Den är ju så fin. För många av oss jagar ju liksom att vi tänker att upplevelser av olika slag är glädje. Men det blir ju, precis som jag brukar prata om sexualitet, att det blir lite så här konstgjord andning. Och att egentligen, jag brukar ha någon föreläsning som heter Vila in i kreativitet. Och det är ju egentligen glädje eller sexualitet. Eller vad, jag tänker att det springer det samma. Jag vet inte hur du tänker kring det, Paul, men det är det jag hör när du säger det. Ja, jättefint. Jättefint. Och... Mm. Så när vi väl har gjort den här resan inåt, på den inåtriktade vägen, och insett att okej, jag är ingenting, jag är den här närvaron som omfamnar allting, att då gå tillbaka och i möte med andra och undersöka
reaktionerna som skapas. Det är ju den här processen av att förstå och genomskåda hur det separata jaget kidnappar oss. Mm. Hur den processen sker. Att vi går från att ha någon insikt om oss själva som den öppna närvaron som genomsyrar allting. Och sen pang, så fort vi börjar prata med någon så är vi tillbaka i det separata jaget. Mm. Så resan mot att det här ska bli någon form av bestående upplevelse är ju att förstå mekanikerna i hur det där sker. Just det. Och det är väl det här jag ser den tantriska vägen som den mest kraftfulla. Ja, det är en kraftfull väg. Med och mötet att, med andra människor som en trampolin i det. Mm. Det är fantastiskt vackert att se hur det sprider sig. Ja, och där kan det bli som en second round, har jag själv tyckt i alla fall. Både när jag jobbar med mig själv eller med andra människor. Eller om människor går in i ett djupare commitment i en relation, så blir vi ofta utmanande och så får vi liksom möta de här sakerna som vi kanske har mött i meditationen själv igen. Mm. Med dubbel kraft. Med dubbel kraft. Och en övertygande story. Ja, så det är ju liksom en väldigt snabb väg liksom, i relaterande, att man nu, om man nu tänker varför vi ska vara i relation. Men vi är ju också människor och skapta för relationer och behöver andra liksom, på olika sätt. Så det är ju. Och att då stanna kvar, precis som man kan träna på i meditationen, att inte sticka iväg utan stanna kvar med det som är, så har man ju lite grann ett försprång då, om man sen går in i djupare relaterande med andra människor, är min bild av det hela. Och i det här djupare relaterandet så kommer våra skuggor fram och våra sår och våra trauman och... Och då är hjärtats kvalitet, är den på plats så är det ju mycket lättare att stanna kvar om vi kan omfamna oss själva och redan ha tränat den muskeln. Jag tänker att det är en muskel. Lite. I allra högsta grad. Och att det inte blir ett kallt observerande utan att vi kan lägga till värmen från hjärtats energi i det hela. Det är då läkning kan uppstå. När vi kan göra det. Och jag tycker det är fascinerande också att se framväxten av alla de här somatiska teknikerna vad det gäller trauma, traumahantering, somatic experiencing och mycket av det arbetet som kan göras i form av tantra också. För jag ser det lite som att någonting har skiftat. På samma sätt som slöjan har blivit tunnare så skulle man kunna säga att jorden har trätt in i det bombarderas med högre frekvenser kanske man skulle kunna säga. Och när det kommer in mer ljus så om vi ser det som en högfrekvent vibration så vad som händer då är att det möjliggör att mer av det trögare, mer av det traumatiska, mer av det kan få komma upp på ytan. Så det kan vara fint att påminna sig själv om att den här andliga vägen inte bara är en väg mot rosor och vackra ting utan att det är ett konstant arbete. Ju djupare vi går desto djupare sår kan få chansen att vibrera loss i takt med att vi blir förmögna och hålla kraftfullare upplevelser så kan också kraftfullare bagage få chansen att komma upp på ytan och vibrera loss. Ja, men det är fint att du säger det, Paul. Man kan också kalla det för vasanas. Och jag tycker själv att jag kan fortfarande uppleva det. Alltså ju djupare jag kan gå i meditation, desto djupare saker kommer det då upp till ytan. Och jag tycker att jag kan se det med andra också. Så det är verkligen sant. Men också ju mer ljus som kommer in så har det också väckt mycket rädslor i mig. Jag vet inte hur det har varit för dig, men det har också varit en del i min personliga resa i varje fall. Att jag också har behövt mött mycket rädslor och framförallt kanske rädslan för ljuset, vad nu det är. Alltså att det också tar bort egot liksom. Mm. Det kan vara en rädsla av att försvinna, en rädsla av att dö, lösas upp. Om jag inte är den här kroppen och det här sinnet så... Rädsla skulle vi kunna säga att det är det separata jaget eller egots sista
line of defense, sista försvarslinje. Som kan få oss att vända om på den här vägen. Att, nej, det där blir alldeles för läskigt. Mm. När dödsångesten kanske infinner sig. Det för en vacker, djup upplevelse av helhet och medvetenhet kan vara det som gör att den motsatta upplevelsen får chansen att komma fram. Mm. Det gäller ju inte att ryckas med där och se de här, ja, och se helheten i det som sker snarare. Att inte ha begär efter det behagliga och motstånd mot det obehagliga. Mm. Det är väl på något sätt essensen av det andliga växandet. Mm. För motstånd dyker ju upp efter vägen. Det är ju lite så. Mm. Det är de två fienderna vi har. Och det är det som är storyn om att vara människa. Att önskade saker kanske inte inträffar. Och oönskade saker inträffar. Mm. Och då kommer vi tillbaka till att ta emot nuet då. Ja, och vila. Mm. Vila som öppenhet och observation av det som sker. Utan att sugas in i motstånd och begär. Mm. Lång resa vi har. Ja, det är en lång resa. Om, någonting kort bara, vi ska börja avrunda på. Men jag tänker så här, din liksom takeaway från den vediska vägen och den tantriska vägen, om du bara vill dela någonting kort som skulle kunna vara till hjälp för lyssnarna, eller nu har du delat så mycket, men jag tänker om du vill säga någonting. En sak som en av mina lärare uttryckte tyckte jag var en viktig pusselbit för att förstå samtiden. Om man traditionellt sett inom buddhismen eller tibetanska buddhismen så var målsättningen att stilla sitt sinne och reglera sitt nervsystem innan man gav sig på de djupare praktikerna. Men som han uttryckte, Alan Wallace heter han, att chanserna att få ett stilla sinne och ett reglerat nervsystem mitt i moderna samhällets hets och stress är inte så jättestora. Chansen att lyckas med det är inte så stor. För vi har inte bara vårt eget att hantera, utan det finns en kollektiv upplevelse av dysreglering eller vad vi ska kalla det. Så i de här tiderna så kanske det är värdefullt också att vi skiftar vår approach lite. Att vi inte lägger allt krut på att vi måste uppnå ett stilla sinne och ett reglerat nervsystem, utan att de här teknikerna som pekar på medvetenheten, att vara medveten om att vara medveten, att det blir en annan approach in i det. Mm. Och motsatsen då blir att om vi istället vilar som den här öppenheten genom, om vi vilar i icke-dualitet eller som medvetenheten, lutar oss lite tillbaka i oss själv, liksom lite mer avslappnad approach. Då kan det oreglerade nervsystemet få vara där. Det kan få ske i mig, medvetenheten. Yeah. Och även de kaotiska tankarna. Så det är snarare att vi kommer i kontakt med det underliggande, genomsyrande. Det som ligger bakom grunden till allting. Mm. Och sen så kan det andra få hända där i, utan att vi tappar kontakt med. Mm. Och det tänker jag att det är lite essensen av den tantriska approachen. Ja, men det är sant att vila, att det finns en vila i stormen. Mm. Att det hela tiden kommer och går stormar för oss människor, hur långt vi än har rest på den här vägen. Men att också vila i stillheten mitt i det. Som vi hade tre nivåer av insikt som var möjliga. Mm. Den första var att jag är inte ett ting, jag är medvetenheten. Mm. Att den andra insikten var att medvetenheten som jag kan inte hitta att det här tar en slut. Utan den var oändlig, den var utan tydlig ände. Mm. Så är den tredje möjliga insikten som vi kan göra att allting i medvetenheten består av medvetenheten. Mm. Så när vi väl har kommit i kontakt med den här allgenomsyrande tomheten. Mm. Och om vi vilar i kontakt med det.
då kan det andra få hända där i. Mm. Då är det helt okej att det har mentala stormar och nervsystem som skriker och känslor som hoppar och far. Mm. Så länge vi är grundade där. Mm. Och då kan vi successivt utforska och undersöka vad består de här upplevelserna av. Mm. Och som teorin säger, så insikten vi kan komma till är att det enda som är närvarande är medvetenhet eller vetande. Mm. Ja, men det är fint. Jag vill bara tillägga någonting. Egentligen skulle vi kunna lägga in som lite musik där, för det var som att det var klart, men jag måste ändå peta in någonting. Nej, men jag tänker, jag jobbar ju också mycket med intimitet, eller att leva i den djupa intimiteten med livet eller med oss själva eller med andra. Och det är ju någonting för att nå den här djupa intimiteten med oss själva, med livet eller med en annan person. Om det är för mycket liksom filter emellan utav tankar, oro, rädslor, så når vi ju inte riktigt fram till varandra. Det är någonting med det som också, så det gör ju det möjligt för att bli också intim med oss själva. Att liksom vara närvarande med det som är. Ja, det kändes som att det var fint att lägga till. Det var vackert. Mm. Okej. Okay, det kan vi sträva efter. Och, ja, det är värt liksom jobbet på något sätt. Eller, ja. För de som händer, händer det för. Och de som det inte händer för, händer det inte för. Vi är på olika resor också. Liksom. Och ibland händer det, ibland händer det inte. Ja, exakt. Precis. Mm. Jag tänkte, du pratade om någon form av redskap eller skicka med någonting. Så, yeah. Jag skulle kunna skicka med en ljudfil som jag spelade in på Yoga Games här. En guidad meditation. Härifrån, känner för det. Ja, vad fint. Det tackar vi för. Verkligen. Mm. Ja, men vad fint. Då säger vi tack, Paul. Ska vi säga tack här eller där? Det är frågan vi säger här. Ja. Så tack så mycket, Paul Dobrin. Och vi tackar också Yoga Games för den här möjligheten. Och ja, så kommer en ljudfilm med Paul så småningom. Och jag tackar för möjligheten att få delta. Ja, tack. Och för att träffa dig. Mm, tack tillsammans, Paul. Verkligen jättefint. Mm. Krokar vi arm, så kör vi. Ja, okej. Okay.